Römers katalog systemet och vi löser, jag och Christopher löser uppgift 6 och 7 den här gången. Vilket av talen i rutan betyder 12? Du kan bara dra streck eller ringa in om du vill. Penna, du måste plocka penna. 12, bra. Och 19? Nitton betyder att det är 20 minus 1 betyder det. Bra. 52. 50 är, där är 50. Var är 50 nu? L. Det är 52. tillsträckt. Aha, Jag det var ett råkade tillstreck. vara. Okej. Sjön då? Skriv med vanliga siffror. Ett L och ett X. Ja, nu då. 60. B. Fjorton. C. Du kan ta det här. Okej, nästa då. CLI. CL1. C är... Hur står det där? Ja. 151. Bra. Och det? 166. Bra. Det gick jättebra, Kristoffer. Och vi bestämde oss att vi skulle göra uppgift 8 också. I rutan till höger finns några tal skrivna i det egyptiska och i det romerska talsystemet. Vilka visar talet 124? Vilken av dem? Du kan ringa in om du vill. Jag ska plocka penna åt dig. Vilka betyder att det är mer än ett? 124. 124. Och finns det mer? I romerska då? Vilken av dem tycker 124? Och jag ser 124 och 126 där. Vilken av dem? 100 är C. Och sen X är 10. Precis, 124 blev det. Det blev jättebra.